Ja, sen tuggar vi igång det här kalaset. Vapen. Då kör vi. Kräftpest, kräftpest. Jaha, den är inställd på något att... Ja, så. Man Vad fick var det? trycka snabbt som... Vad fan, den buggar. Den vill liksom inte... Ja, men jag vet inte. Ska vi köra Då kör vi. farmhouse då? Och så tar vi oss hela vägen. Vi farmar. Vänta, jag ska bara göra inställningar och se vad som händer här. Skulle haft solbrillor istället, säger jag. Ja, men jag kan sänka. Vi ska sänka till så här då. Det är ju gött med, det är ju jävligt vackert ljus. Okej, okay, mannar. Stack up, stack up, goddammit. Vart är vi? Det är spännande. Rörlasen är... Eller vad fan är det? Vart är pojkarna? Vi är... Ska vi se. Var är min handled? Där, Nordvästlig jag ser. riktning. Vad fan var kartan nu igen på det här skitspelet? Nej, jag tror du får tabletten får du ha va? Ja, fan vilken kontroll var det M har jag M min på. har med sig den va? Paddan. Ja, precis. Jag är med sig. Jag fan glömt bort alla jävla kontroller på det spelet alltså. Jag tar med binoculars, breaching charge, detonator, rangefinder och Oj, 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 padda med oj, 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 och oj, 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 granater. Okej, det är någon som rör sig där. Jag vet inte om det är trean. Nej, trean sitter bakom er. Men jag har kommit över den här jättehöga muren. Nej. Där. Vilken riktning är det vi ska ha då? Ni som haft paddorna framme. Vi ska till... Där rör du sig, det är inte jag. Va? Vart är vi? Ute på åkern. Kontakt! Han sänkte honom i diket. Bra. Sänkpassare. Jaha. Vad sa du att det var för riktning, Oskar? Vi ska. Jag kör, vad blir det, västligt? Ja. Tvåan, trean är bakom. Även. Kontakt rakt fram fältet. Lägg till, lägg till. Han är nedkämpad, tror jag. Lägg till. Kontakt nordligt, nordvästligt. Ja, nordligt har vi. Fyran, vi fortsätter framåt. Jag passerar under dig. Over here. Buskarna nordvästligt mot huset där. Laddar om. Rör mig fortsatt vänster. Är det någon som är på eller? Jag är på. Ja. Kommer. Jag täcker västligt så täcker ni över fältet där. Jajamän. Det är ditåt ner vi ska egentligen. Ja, Ner men vi försöker... Kan vi traskar över här då. Snicka över. Ledlinje. Stående så vi har observation framåt. Är alla med på linje? Kontakt Ja. huset. Nedkämpad västlig riktning. Fortsätt framåt. Känns som vi saknar en man, men... Hej, Nej, där. Alla med.
Okej, okay, vi kör ett igelkottsförsvar här. Det är någon som pratar. In i kåken. Jajamän, är bakom. Framåt, framåt. Go, go, go. Klart. Klart. Ja, genomsök. Riktigt. Jävel. Rapportera in. Jag har trean fickan. Jag är taget. Oj. Jag stänger här. Ja, vi har tangos. Ja, vi har tangos. Jajamän. En tango ner, kämpad väster riktning. Jag går runt kåken bakom er, gubbar. Vad har vi fjärde gubben som var inne i byggnaden? Trena på taket. Okej, trena på taket. Kan du täcka av nordöstligt? Se hur det ser ut. Jajamän. Ja. Ska vi se, vi ska väl nordöstligt va mot den byggnaden? Vad tycker vi att vi börjar med? Vill du, vad har du för vapensystem till den? En skar. Okej. Okay. Vill du täcka eller följa med? Ja, jag står på taket. Okej. Okay. Ska vi ta nord? Jag tänker östligt, ja. Okej. Okay. Östligt, då kan vi runda på högerplanken in till huvudbyggnaden. Ja, vi rör oss. Huvudbyggnaden. Den stora här borta, ska vi säga, nordöstligt. Bin Ladins. Kåk. Bin Ladins. Bakom det. Östligt, gubbar. Östligt. Jag tänker det. Ja. På mig då. Försöker vi röra oss in där. Ska ladda om. Åh, jävlar. Oh, shit. Ah, oh, fuck. Etta nere. Helvete. Vad som händer? Jag vet inte. Var kom de där från? Var är de någonstans? Uppe på taket. Nej. Ni är nere. Ettan såg inte oss. Ettan är nere. Helvete, men såg man inte. De är kvar där uppe. Är de där? Vad fan är det för riktning på det? Nordöstligt. Nordöstligt? Ja, till höger om silon. Uppe på det taket. Ja, det här. Ja, de ser inte, för jag har en buskjävel där. Jag ser inte heller längre. Jag tror vi ska röra oss längs mot östligt, längs med murarna. Rapportera in om ni nedkämpar någon som ni gjorde där, va, tror jag. Så vet övriga. Var någon prickskytt som alltså, fick sätta livet där. 18 fiender kvar. Det är en traska neråt. Jag springer östligt mot muren här. Ja, jag är på. Kom två. Kommer. Nordöstligt blir det. Han kunde man inte... Okej, okay. Barnen är framme. Vi har en stig längs med muren här. Jag spanar till lite här, ska vi säga. Mm.
Jag hörs någonting här. Grönt. En dörr där. Är de med? Ja. Nej. Ja. De är inte med än. Ja, jag tänker etta, fyran. Öppnar. Oh shit. Är ni nere? Ja, han är nere. Jag tror vi har kanske någon till vänster bakom dörren. Det lät som det. Här kommer han. Snyggt. Jag drar in höger. Ja. Jag drar in vänster. Tar höger. Klart höger. Taget. Klart här inne. Vem är som är skägg? Ja, det är nog jag. Så jävla nervöst. Det är nervöst här borta i min grav. Rent av dörren här. Jag släcker ljuset. Ja. Har de ingen ström? Ah, fan vad surt det är. Man stupar ensam sådär. Ja, det är det. Ja. Satan i gatan. BRB på mig. Jag smyger in i huset från högersidan. Ja, yeah. Jag går in på vänstersidan. Jag kommer bakom fyran. Jag tar fan pistolen här inne, så det är trånga utrymmen nu. Grabbar. Ett skott det var liksom. Nej, jag fattar. Så här ficklampa och grejer har ju inte de här busarna. Så att... Nej, nej. Jag blir instängd. Oh, snyggt. Klart här. Trean går upp. Trean går upp. Vänster. Bakom det. Trean. Våningsplanet klart, eller? Jag håller på att kolla. Här, där du är, där nere kan du kolla rent. Jag har inte kollat riktigt. Grönt här uppe. Tack. Att ta balkongen. Ingenting där. Klär. Knock, knock. Grönt uppe. Grönt nere. Ja, då går vi ner. Campound länsat då, va? Nej, vi har dörrar här till utanför till höger också, eller vänster. Var är du någonstans? Bakom dig. De här dörrarna har vi också.
Oh. Här brukar det hänga. He's one of them. Va? Det lät okay. Suspekt. Att han är knäskålarna, vet du? Ja, ah, nej, shit. Rätt åt han är väl. Lead. Jävla spännande. Precis. Avväpna bara, låt han förblöda. Snäll! Snäll! Nicht. Nicht snäll. Vart har du sett? Trean, är det någon, är den vanliga skaren eller är det någon... Jo, det är vanliga. Det är ju jag. Han har smyget upp där. Ja. Men lustigt folk. Här är vi tur, gubbar. Det är en annan version av skar. Och längre. Ja, det är det, va? Ja. Det är bra effekt att vara på folkan nu, Oskar. Ja, jag ser det. Mm. Hitlerkärke. Ja, riktigt fin. Ja. Kan man ta med den som byte? Byte mot en patron. Brånglada. Patroner. Patronas, patronas. Byte mot en patron i knäskålen. Ja, ja. Jaha, nu då. Jag går på bakgården. Eller på... Jag kommer efter. Nu är vi på öppna gatan här, så jag tänkte att vi ska kolla. Vi har husen längs med gatan som vi ska kolla. Satan. Jag tränar nere. Kommer. Han förblöder. Är du från eller? Han är bakom muren där utanför grinden. Ja, trean är död. Vi har bekräftat KIA. KIA, trean KIA. Han är precis bakom muren där, fyran. Mot treans döda kropp. Han bara snackar till, hör det. Över gatan, nu kommer han. Nu kommer han. Där är min död. Där är min Hitler-dödare. Han springer mot... Det är två stycken här inne. Det är två stycken. Ja, det är tre säkert. Vi kör en flashbang här. Det är två där inne. Han kommer nu mot... Jag var inte med på det. Satan. Oh shit, det är jag som är kvar nu. Ja, tvåan då. Kontakt vänster. Vänster, vänster. Där. Vänstra muren. Oh, han springer mot risfältet. Satan, det blöder, det blöder. Han kommer i din vänster, din vänster, din vänster, din vänster, din vänster. Bra. Ska vi se, du har... Ja, längst bort har du också en fil. Okej. Höger om dig i byggnaden där så har du ett fi. Nära okay. Där med parabolen på. Ja. Där har du det där. He's one of them. Kom då. Bra. Rätt. Andra kåkan till den byggnaden så har du också. Jag går ut härifrån. Ja. Ja. Här inne. Nej, andra kåken till höger där borta. Rakt fram. Ja.
Det var balkonen. Oh, jäklar. Andra huset. Vänster om den där. Så har det också. Bra bror, kom jag till där nu. Bra. Kommer det till din vänster. Om det är huset nu så kommer den. Vänster. Eller din. Ja, vad blir det? Andra kåken emellan. Där kommer det till. Får gå ut. Men kan jag se den här? Jag rätt eller? Nej. Nej, jag tror inte det rör sig. Där du tittar rakt fram nu så kommer den på också. Han står ju mitt i fältet där. Mitt i fältet? Nej, han är mellan död. Mellan kåkarna så står det ett fi. Ja, men där tvåan är nu så ser han inte det. Nej, han får gå ut här för huset. Okej. Okay. Där, precis. Höger om dig, höger. Fältet är ute, rakt ut där ja. Mellan kåkarna där nu så har du ett fi på höger sida. Han står där med muren, höger sida. Oj, ja, din höger, mycket höger, bakom busken din till höger. Höger. Där bakom, oh, där. Där. Rätt över bara. Ja, så är det inne i kåken där också. Siktar du med kikarsiktet eller rödpunkten två? Ja, både och. Ja, man ser inte att du liksom, jag ser inte att du siktar in. Jag får inte se den när jag följer nej, din okay, ja. Karaktär. Liten bugg tror jag. Buggen. Han är där. Andra rummet. In där. Där ja, precis. Han står där. Bra bror. Huset klart. Finns ingenting där nu. Okej. Hur mycket fel är kvar då? Två kvar. Du ser han springer där utanför. Där nere vid gatan. På din. Din blir bakom dig. Du har en röd bil. Ja. Bror! Ja. Där du stod från början. Där. Ja. Höger. Där. Så längst borta så har du en fi. Han springer längs med muren. Ja, bra. Tack. Sen ska du allra längst ner på gatan där vi kommer från compounden. Där står också ett fi. Okej. Okay. Det är två filer kvar nu. Längst ner på gatan mot kampanjen där. Längst ner på gatan. Du ska alla springa alla längst ner. Jag tror inte du ser den här så. Nej, det gör den inte. Han står mitt på gatan här nu typ nästan. Näsan med kampanjen där nere. Okej. Okay. Du kommer se han. Han kommer springa där. Tillbaka nu. Där ser jag. Rakt ner. Han kommer tillbaka nu. Ja, nästan. sen kommer en fi till. Din höger. Ut på risfältet. Ja, där. Bra, klockrent. Det är svårt. Är det? Snyggt. Snäll! Jag måste avrunda snart här.